Välkommen till Dark Label Productions podcast. Vi älskar genre och indiefilm. I vår podd berättar några av Sveriges mest framgångsrika filmskapare om vägen till sin första långfilm. En väg som sällan är rak, enkel eller självklar. Den som talar med gästerna är Maurizio Molinari, en av skaparna till miniserien Partisan. Programmet presenteras i samarbete med SF Anytime, en hyrfilmstjänst online där du kan hitta gästernas filmer och mycket mer. Och här fortsätter samtalet med Tor Danielsson. We're back. We're back. Men andra sidan då? Berätta, från start. Från start på andra sidan. Nej men det kom sig väl egentligen... Första var liksom att jag och Oskar, när vi gjorde julkalendern 2017 i Jakten på tidskristallen, pratade om att man skulle vilja göra en film. Liksom, det är film man vill göra. Och då så, ja men då var det liksom, vi måste komma på en film. Så att vi gick väl båda och tänkte på film, liksom försöka knäcka en filmidé. Och sen gjorde vi det då i och med andra sidan. Och det var egentligen liksom, det var flera olika faktorer, men det viktigaste kanske var att jag bor själv i ett parhus och våra grannar hade flyttat, så jag visste att det stod tomt. Och en kväll när jag satt och kollade på tv så hörde jag att det gick någon i trappan i det tomma huset. Och först tänkte jag att det var på vår sida. Men så förstod jag att det var inte det, utan det är någon i det där tomma huset som går där, men det är ju ingen som bor där. Och då liksom, ja, sa jag bara, fan det är jävligt otäckt. Alltså, jag tyckte, är du vidskeplig eller var det 100? Nej, jag, eller det skulle jag inte säga. Nej, det är jag verkligen inte. Jag tror överhuvudtaget inte alls på något liksom sånt övernaturligt. Men jag kan ju tycka att det är otäckt. Alltså, det är ju det värsta som skulle kunna hända mig om jag såg ett spöke och att det fanns. Liksom. Då skulle hela min värld rasa. Så det, jag tycker, det, men det kan väl läskigt ändå. Liksom. Fan, är det någon i huset? Det var otäckt. Och då insåg jag att så här, det är ju på ett sätt vad en skräckfilm är ju en hook. Kan du hitta en grej som hookar, som han gjorde i Lights Out liksom. Gärna en sån grej, det är det bästa. En visuell grej som är liksom, där har jag inte sett förut och det är läskigt. Tändsläck, som han gjorde sin kortfilm. Då kan du göra en film på det. Därför att du kan hitta på en hel skräckfilm, men om du inte har en hook eller en grej som är otäck så kommer det bli en dålig skräckfilm. Så att från den, och då, sen gick det ganska fort. Vi höll på att utveckla en annan grej, jag och Oscar, och så tog vi en paus på en dag. Vad var det för genre på den andra grejen? Det var en barnserie. En fantastikserie som var liksom 24, man kan säga att det var 24 timmars jakten-aktig idé, liksom fast Lost in Space möter 24 timmars jakten med barn som åker in i en kropp liksom, i ett miniskepp. Så vi höll på att utveckla den. Och så tog vi en paus. Vi tog en paus på en dag egentligen. Och så sa vi så här, men hur gör man en sån här film? Om det här är liksom hooken i det, vad är filmen? Och sen bitade vi faktiskt upp den på en whiteboard på en dag. Och den nedstolpningen av filmen är vad filmen blev sen. Det var väldigt liksom nära det. Och sen gick det fort, för att då tog jag hem det där, så skrev jag ett synopsis på kanske 8 sidor. Jag undrar om inte det kan ha varit något. Jag undrar om inte, om var du inne så tidigt att du läste det synopsiset? Eller nej, läste jag läste ett manus. Helt manus. Ja, helt manus, okej. Fast det var inte den sista. Nej, och sen så pratade vi med, och då pratade vi med Gila, som vi höll på att utveckla en annan grej ihop, en barngrej för henne och SF. Ett inflick, Gila, vi har tidigare pratat om en film som heter Storm. Ja. Det är frun till producenten till Storm. Ja, och jag tror Gila var med och producerade den också. Jag vet inte exakt. Gila, come to the show. Det tror jag hon kan göra. Ja, men Gila Bergqvist Ulfung i alla fall, som är producent på andra sidan. Och som också var hennes man. Och jag tror att hon var med också. De producerade på sitt bolag väl ihop med SF Storm. Ja, som också producerade din film, Breda Blick. Exakt. Shout out till Breda Blick. Verkligen. Och... Oskar kände henne sen tidigare för att de hade varit med och han gjorde en julkalender som hette Hedenhös. Så att han kände henne sen tidigare. Den var inte jag med och jobbade på. Men ja, hur som helst så landade det hos Gila. Och sen gick det ganska fort, för att då hade vi själva börjat tänka att vi kanske skulle ta den till Moving Sweden. För att första tanken var, okej, vi har en bra idé för en skräckfilm. Synd att den inte kommer bli gjord, för man kan inte göra genrefilm i Sverige.
Och sen så läste jag om Moving Sweden och att de skulle göra om det till långfilm, och så tänkte jag så här, det här är en one location film, det borde gå att göra på en liten budget, vi testar. Men det var väldigt utvecklat. När du väl såg det här, då var det redan på G att jag hade skrivit det. Det var inte så att du såg Moving Sweden, vi började skriva på en idé. Nej, utan då hade vi bitat och skrivit ett synopsis, men vi hade bara ett synopsis på 8 sidor kanske. Och sen fick vi pengar och så skrev vi liksom nästa steg, som då är något, nästa steg för oss var step outline, kallar vi det. Och vid det tillfället, då är det ju inte säkert att det blir en Moving Sweden. Moving Sweden utvecklar ett antal filmer och sen det blir narrowed down. Ja, exakt. Alltså det vidriga med att göra film, det är att man aldrig har ett riktigt skarpt green light, känns det som. Alltså man kan nästan vara inne i inspelning och inte veta om det här verkligen kommer att bli en färdig film eller inte, för att det är väldigt flytande. Det är så här, det är små steg, och vi fick utvecklingspengar, det var manus, och sen är de på, men sen ska man bygga. Det är väldigt många som är med och gör en film, även en liten film som vår. Och innan, och så var de med, och sen kom det, och så kom det, men den där sista pengen saknas. Och vi filmade hela filmen på Gotland, och jag kommer ihåg att jag satt i en bil med Gila på väg till studion, och då säger hon, ja, men jag tror att nu kommer nog sista liksom pengarna till finansieringen komma in här, så att nu kan vi nog snart känna att det är liksom 100% greenlight. Och jag tänker, har vi inte 100% greenlight? Vi ska ju börja filma snart. Men det är ju lite så det funkar liksom. Så att det är svårt. Jag har lärt mig att det jag tänker, man ska ta ut glädje i förskott liksom. För att annars kanske man inte får bli glad någon gång. Men om vi pausar där, då hade ni inte kanske all finansiering, men då var ni en Moving Sweden film, kan vi väl säga. Exakt. Och precis, då var vi Moving Sweden film, och sen bygger ju det på, allt sånt här bygger ju på någon form av det man kallar typ letter of intent. Alltså, och det är ju i förenklad form att vi är med under förutsättning att ni får med er de här andra. Och så måste man liksom få en första som säger det, och så får man gå runt och vidare. Och då gick vi igenom på Moving Sweden, och sen började liksom distribution. Exakt, då började distribution falla på plats, och där hade ju vi väldigt tidigt, så gick vi till SF, och det kanske du vet mer om än mig egentligen. Det jag vet är ju att de klev på tidigt på SF International, och det betyder jättemycket för vår film, för att det är ju inte jättevanligt att svenska filmer liksom, innan de görs, att man räknar med att de ska ha ett internationellt intresse. Men skräck är ju så att det kan resa liksom. Så att, och det betyder nog, det var nog make it or break it för filmen kanske. Och kan vi prata lite om det aspekten, för att mitt bolag heter Dark Label Productions, för att det ska jag vilja säga, ni gjorde med andra sidan det jag försökt göra skitlänge. Forever. Jag älskar det namnet. Det är också väldigt dödsmetallklingande. Man tänker att du har signat Bursum när man hör det. Vem vet, det är ett stort trumset här. Ja, det kanske är. Är varje vikernäs kvar i Frankrike? Ja, förlåt. Men så när jag fick, jag hjälpte till lite i projektet när ni höll på att pitcha det vidare, kan man väl säga. Ja, då fick jag läsa manuset. Jag var med och klippte moodreel. Japp, och då såg jag, jag sa till Gila, ja, men det här, this is it, this is the one liksom, för att om vi pratar lite om genrefilm i Sverige, och skräck, och kanske en familj som flyttar ett hus där någonting händer, vilket är ett ganska vanligt skräckscenario. Det finns en film som heter Besökarna, som folk brukar säga det är Sveriges bästa skräckfilm. Ja, och jag tror att i mitt huvud så någon måste göra den moderna varianten av det. Jag hade länge, jag är lite så här, om ingen annan gör det, då får fan jag göra det. Sen när ett projekt kom och då var det Moving Sweden, då sa jag, alla de små chips jag hade på SF International som tyvärr inte finns längre, men sen blev Reinvent, och jag tror att ni är väl nöjda med jobbet de har gjort. De har verkligen. Fast jag tror också det var i DNA, så såg jag framför mig det här, det kommer funka liksom. Den här filmen kommer sälja. Sverige är ett sånt land där när något funkar utomlands så uppskattas det ibland mera. Här. Så egentligen om ni hade släppt den här filmen utanför Sverige, kanske innan Sverige, kanske det hade blivit större i Sverige. Då hade det varit big in Japan, big in the world. Till nästa film, kanske, börja utomlands och kom tillbaka. Faktiskt. Men i alla fall, ni gjorde det. Och nu så tror jag kan ärligt säga att ni har gjort den bästa skräckfilmen sedan Besökarna. Woohoo!
Ja, men jag får ju vara försiktig nu, för vi har ju fått en del skit. Vi har ju sagt liksom så här, vi har ju pratat, dels var ju vi coachade att snacka upp filmen, för det är man ju såklart. Alltså vi är ju en del i att marknadsföra filmen också, och jag är superstolt över den, men vi har ju sagt så, och vi gjorde någon intervju i en POV och vad det var liksom, och fick liksom ta stryk för att vi hade sagt sådana saker och så här. Men nu, det finns... nyss med det här, jag säger det, och det är inte så att vi har pratat, jag säger det bara, det är min personliga åsikt. Du säger det för att det är sant. Nej, men det, rent teori, också med ren fakta, och några har typ sagt det, jag följer lite forum och sådär. Någonstans finns det folk som tycker det, och då är det väl sant. Ja, men och jag tror så här, om man ska vara seriös kring det, så är det väl egentligen så här att jag tycker bara, jag vill inte liksom basha på någon svensk genrefilm, för det är ju det jag vill att vi ska göra mycket mer av här, så att liksom vad jag tycker eller inte tycker om det är så här, jag vill ju bara att det ska göras mer och mer och mer och mer genre, så allt är bra. Och sen, det är väl kanske också så här, det finns ju inte så mycket att jämföra sig med heller. Man hamnar ju alltid hos besökarna, och det tror jag ändå är så här, det är ändå rätt smalt om man har sett. Men det är en renhet besökarna. I besökarna. Jag tror att det är det jag vill komma fram till, att ni gjorde ändå vad vissa kanske tycker är väldigt basic, haunted house. Mm. Ja, det är inte ju väldigt det, basic. Det är så här, vad kryper bakom väggarna eller mellan väggarna? Mm. Film, men det är det som behövs. Du måste ha något som är väldigt tydligt och som man kan nästan benchmarka andra projekt mot. Som Snabba Cash var för svensk thriller. Efter Snabba Cash kom, då öppnades The Floodgates. Alla sa, vad fan, Snabba Cash, visst, men Tommy kommer vara råare än Snabba Cash. Du är rakt på någonting som jag tycker kanske är ett problem lite i Sverige. Att vi har en liksom von oben-attityd mot genrefilm och amerikansk film. Vi ser ner lite på det. Och man pratar hela tiden, det här läste jag i recensioner om vår film också, att så här, ja, det är ju ingenting unikt. Man har sett det här förut. Allt ska vara så unikt hela tiden. Och då tycker jag, vi är en ganska liten filmnation internationellt sett, så man kanske ska vara lite försiktig när man liksom ger sig på internationell film. Och man kanske också ska vara ödmjuk och tänka så här. Så tänkte vi i alla fall. Att så här, ödmjuk inför att hur svårt saker är, och att man kanske ska börja med att göra liksom ett gediget, det är jättesvårt att göra liksom en hyfsad haunted house film som funkar och gör folk rädda. Man kanske inte ska kasta sig in liksom och nonchalant göra 2.0 skräck när vi inte ens behärskar hantverket att göra 1.0. så tänkte vi lite faktiskt. Men exakt, och från mitt perspektiv, och jag, min första jobb var på distribution. Jag förstår publiken, alltså varför det måste finnas en 1.0. Det är för att vi har ingen tradition av skräckfilm på samma sätt som man har i USA. I USA, även en film som The Conjuring, som vissa nya filmmakare kommer till mig, ja, men The Conjuring tjänar så här mycket pengar. Jo, men det bygger på x antal 40-50 år av tradition av fungerande skräckfilmer, där liksom Exorcisten kom, var det 70-talet, där liksom, och den är väl otrolig, alltså så här, den, jag gillar ju den, den är otroligt konventionellt berättad, alltså liksom det den har är ju att den har några väl, apropå hooks och så liksom, klapp-klapp-leken är ju en, som de trailar mycket på i The Conjuring, är ju, det är en ny skräckidé som, ja, då kan du göra en film. Det är liksom vad den filmen är på ett sätt liksom. Ja, men jag tror någon måste liksom bygga grunden, och det kan gå väldigt snabbt nu efter andra sidan, om andra tar rygg på er och gör bra skräckfilmer. Då kan vi komma ikapp USA på några få år. Men det är därför folk nämnde besökare, för det var sista gången någon upplevde en film på det här sättet. Så det är det, vi kan inte benchmarka allt mot, så fort du gör en film i skogen med handhållen kamera found footage, då är det inte Blair Witch. Du kan inte benchmarka, för även Blair Witch byggde på att i USA görs det bra film. Och när vi konsumerar film från USA, vi vet vad som är B och inte B, men det är i alla fall studiofilm som oftast är det som kommer hit. En film som väl kommer på bio i Sverige, då har man sållat bort nog 95% av alla genrer, filmer som är så överhuvudtaget. Jo, men och det är ju ett problem att man kanske liksom, jag menar, jag tycker mycket när vi hade diskussioner i och kring branschen och så om filmen, så har mycket varit så här, ja, men, och så har man dragit paralleller till Exorcisten och The Shining, och då blir jag så här, ja,
Men det är ju två supergamla filmer. Alltså det har ju liksom kommit och dött subgenrer inom skräck sedan de gjordes. Eller som du säger så här, ja, found footage, då pratar man om Blair Witch som är liksom den filmen som kickade igång det, men det har ju gjort hur mycket som helst sedan dess och görs fortfarande idag i någon slags liksom covid-värld också med The Host och sådana saker. Och jag menar, men jag känner lite så här, jag skulle inte säga att jag är en skräcknörd. Utan men ändå så har jag ju liksom, man har ju levt, det är ju en genre som man har levt med på ett, eller jag har, det kanske är en skräcknörd då, men jag är liksom, jag kan inte massa obskyra giallofilmer eller liksom konstiga zombiefilmer eller kannibaler, alltså det finns ju folk som är supernernördade i det här, men det känns ju ändå deppigt att liksom att många referenser till skräck som sitter på liksom, att deras referenser är Exorcisten och The Shining, för det är så här, ja, men kom igen liksom, det har ju gjort att se The Conjuring i alla fall då. Om vi går tillbaka till andra sidan och faktiskt besökarna, jag tror något som ni har gemensamt, jag tänkte vi kanske kan prata lite mer om, är att det finns ändå viss teknisk kunskap och planering av scener som är extra viktigt när man gör en skräckfilm för att få fram en viss känsla. Jag kan säga att det är nästan som att planera ett prank där du också kan ta om pranket egentligen, både för den som är i bild och publiken, men då, och det, och jag vet inte om du är medveten om det, men några av de största Hollywood-regissörerna började med skräck. Spielberg, Duel var väl en skräckfilm. Ja, för mig. Sam Raimi, och någon berättade också till exempel att Jurassic Park, som du kommer regissera någon, vilken sequel var det av Jurassic Park? Någon av dem. 19, det kanske blir nästa trilogi. Ja. De bästa Hollywood-regissörerna, några av de bästa, de började med skräck, för där måste du... Jurassic Park är ju enligt mig värd, det är ju en skräckfilm för det första, 100%, vilket folk vi kanske där inte liksom tänker COVID på. Covid fistbump. Ja, och det är ju världens bästa skräckfilm. Enligt mig är det världens bästa skräckfilm. Ja, men om du ändå vill göra, ni har ju det gemensamt, du och Alain, vi gör Hollywoodfilm. Jag tror faktiskt ni har större chans att lyckas för att ni börjar med genre, för där var ni ställer kameran, varifrån, vilket perspektiv man har i en scen är superviktigt. Och det märker jag också som jobbar som klippare, att i dåliga skräckfilmer, du kan inte bara gå in i ett rum och ta lite coverage och sen klippa det till ett scare. Ett bästa scare, kameran står på ett ställe och inte rör sig. Ja, men det är Duel, apropå det, det är roligt att du säger det. Jag såg den, när han står i telefonkiosken och ska ringa och den kommer liksom åkandes bakom honom. Ja. Det är så, alltså, men det är en grej också som det kan vara bara, det kan vara uttänkt, det kan vara att han är smart, eller som i Jaws, det är ju en scen, det bygger inte till en scare, men de kliver ju på någon färja och har en dialog på en färja, men då rör sig ju allt bakom, så det är typ en one take med rörelse, fast världens enklaste. Ja, just det, när liksom de pratar om de ska, han vill stänga stränderna och de vill inte det liksom. Och det är det, så här, det där var Spielbergs Hollywood skola och sen han har använt samma alltså liknande tekniker i alla hans filmer, men jag tror att det är en så bra teknisk filmskola, skräck, för när du väl har fått till ett scare som är mycket svårare, i alla fall ett bra scare, visa underskatta hur svårt det är att verkligen både få någon att skratta och att bli rädd. Otroligt, alltså det är supersvårt. Det är ett hantverk. Och vi var jätterädda för att vi skulle misslyckas och la otroligt mycket tid på innan, på förberedelser. Och det kan ju sägas någonting, det som jag skulle säga gjorde att vi kunde göra filmen läskig, det är att vi väldigt, väldigt tidigt bestämde och fick igenom att vi skulle bygga det här huset i studio. Därför att jag skulle säga att det går inte att göra vissa skräckfilmer, skräckscener på location. Därför att till exempel, liksom, om man nu har sett filmen, så väldigt mycket utspelar sig i en korridor. Och den korridoren finns, den är 12 meter lång. Den ser inte ut att vara det. Men för att du ska få den känslan och kunna smyga så länge i den, så behöver den vara lång. Den var 12 meter. Ingen har en 12 meter lång korridor hemma i ett parhus. Liksom. Har du sett bakom filmen till Conjuring 1? Nej. På riktigt? Nej, jag har missat det. Shout out till bakom filmen på Conjuring 1. Där berättar de om just det här. För det var också en ganska låg budget. Conjuring var verkligen en låg budget. Amerikansk låg budget. Nej, men om du tittar på budgeten. Nej, men det kan ha haft på riktigt samma budget på som er film hade. Alltså det är ingen skämt. Nej, det kan det. Jo. Vi hade $1 million. Nej, det hade de inte.
Okej, okay, men i alla fall kolla på det. Nej, men det är någonting. Blumhouse budget där. Ah, ja, förstår de, det. Men nej, men det är det. Där de, alla skådespelare går på andel. Alltså det är någonting. De cheater system på något jävla sätt. Mm. I alla fall, där har de byggt det i studion. Men där går de i... Då berättar de varför de gör det. De bara, det här hörnet måste vara så här mörkt. Men därför bygger vi den liksom. Ja, det, men då, ni hade det intuitivt. Men kolla på den. Och till alla som håller på med sig, kolla på den. För där, då kommer ni förstå just det du berättar om. Det är skillnad på hall och hall. Eller gång och gång. Ja, men det är liksom verkligen. Det hade inte gått att filma det hemma. Och det andra du säger, det är ju också väldigt viktigt. Att man, det går inte att få ett vanligt hem så mörkt som det måste bli. Det går inte att ljussätta ner vissa saker så att du kan skapa ett mörkt hörn där det kan stå ett monster, utan då måste man ha en annan färg på väggarna. Och det går ju att måla om hemma hos folk, men vi visste att vi var tvungna liksom, för att kunna göra dem, ha den kameraspråket vi ville ha, bygga våra scares och hur det skulle sitta ihop med vind och allt det här, då var vi tvungna att bygga. Och att vi kunde göra det, och att vi stred väldigt hårt för att få göra det liksom, att det skulle vara make it or break it på att den blev läskig, det gjorde filmen väldigt mycket. Och att vi också, som du säger, vi hade byggt upp huset i 3D så att vi kunde sitta och titta in i vårt hus med en 3D-kamera och testa olika liksom kameralösningar innan. Och det gjorde att vi gjorde om scares ganska mycket, och vi gjorde liksom ett previs-arbete med den som jag tror att man kanske inte är jättevanligt i Sverige, men det var för att vi var livrädda för att den inte skulle bli läskig, helt enkelt. En fråga, nu geekar jag ut här. Mm. Men jag vet, ni hade en sista minuten byte av fotograf av skäl som kanske inte gick helt och vad jag förstår styra. Mm. Och den första fotografen, han är, shout out till Andres Ringnell, att han digger, han är inte emot att previsa, om man säger nej, så. Precis. Kom det från honom eller var det ni som bara hörni liksom? Nej, jag skulle säga att den previs-grejen kom nog mest ifrån Oscar faktiskt, som har liksom den tekniska kompetensen att sitta i den typen av program. Jag är helt värdelös på så, jag kan inte det. Men han riggade upp det där själv på något sätt i, jag ska inte säga vad det är för program. Jag har ingen program, men jag tror det är sånt, ett program där du också typ får viss info som du sen kan använda. Det här är ju inget sånt liksom filmprogram, utan han använder något 3D-program. Jo, men jag tror man får typ gluggar och typ ISO och liksom. Ja, men det fick vi, precis. Kanske inte ISO. Ja, men jo, men brännvidd fick vi ju. Och det var ju superviktigt. Och liksom kamerahöjd och så. Det är ju ett problem, kan man ju säga, om det liksom, om någon lyssnar på det här och gör film, så är det ett problem att om du ritar ett storyboard, då ritar du ju bilder som inte går att filma, för man kan inte rita i perspektiv. Och det är också skillnad på om liksom du filmar med vilken brännvidd på linsen du filmar med. Så att man kan ha ritat en bild på någon som hänger över en kant och så ska man se liksom avgrunden där nere, och den bilden går inte att filma så som den är ritad, för att det är liksom ett omöjligt perspektiv och så. Och hur som helst, det kommer du bort från om du gör det i 3D, för då ser du ju, den visar ju en geometrisk riktig verklighet liksom. Och då vet du om du har sett, och det måste, det hörde det ihop med att ni skulle bygga, då vet ni hur mycket set ni behöver. Exakt så, och vi använde den informationen och jobbade ihop med det med vår scenograf Jan-Olof Ågren, som liksom tog in den här informationen. Och vi kunde också testa, vi filmade, hela filmen är gjord antingen på Dolly eller på en liten technocrane som vi hade i studion. Och en grej med det är att då var vi tvungna, då kunde vi hela tiden mäta, liksom, vi kunde ställa in technocranen och se att så här, det här rummet är för litet, den får inte plats. Då måste vi veta att den här väggen ska kunna gå och ta bort, eller vi måste göra rummet större liksom. Hur många väggar hade ni bort oftast? Var det en vägg som var borta oftast, eller var det ett sätt som var typ stängd men technocranen kunde gå över? Det var ganska stängt sätt in the end faktiskt, därför att vad man inte tänker på kanske är liksom att man har så otroligt lite tid när man filmar alltid. Det här låter fånigt, men det har jag tvingats att acceptera, att man typ inte kan flytta en vägg ibland för att man bara måste fortsätta filma liksom. Så att in the end så var det ganska stängt sätt i alla fall. Men Jan-Olof var också fantastisk, för han kom någon gång och vi ville verkligen få in kranen på ett visst sätt.
Då kom han med en tigersåg och såg upp ett stort hål i sättet bara. Kör in den där nu så jag återställer det där. Men ni får... Jan-Olof, jag som är fotografen eller scenograf eller... Det är scenograf, produktionsdesigner. Shoutout Jan-Olof. Ja, verkligen. Jag älskar, alltså en scenograf som rusar in med en liksom morrande tigersåg och förstör sitt eget sätt för att en tagning ska bli bra. Men visste liksom... ni att ni var klara med den väggen? Ja, nej, vi skulle filma den igen, den återställdes. Men han, allt för filmen liksom, och det älskar man ju. Han var otrolig, han är ju super super duktig. Jag tror att han har gjort En man som heter Ove och massa stora SVT-produktioner, Fröken Frimans krig och så. Han var med på den här filmen och var liksom satt där varje dag, tittade i monitorn och var, ja, han, det är så mycket av han i filmen också. Så när vi pratar, varför jag tar upp liksom sånt som oväntat som händer, som kanske fotografbyte och så, det är något som händer hela tiden i en film som jag vill att lyssnare kanske ska veta att adapt or die är en viktig sak. Ja, verkligen. Och i det här fallet så hade ju det med liksom Andres, det var en privat grej för honom, någonting som hände liksom i hans familj som gjorde att han var tvungen att liksom kliva av. Och sen så fick vi en ny fotograf som heter Henrik som kom upp från Göteborg och liksom ihop med Oscar ganska mycket satte liksom fotot och stilen för filmen. Tog vidare ska man väl säga det som Andres var ju med i hela förproduktionen och första veckan och satte det. Men det är klart, det är stökigt på en liten film att byta fotograf mitt i. Men det är inte helt ovanligt. Nej, det kanske inte är, det vet jag inte. Men det är liksom, ja, man har inget, alltså the show must go on. Och sen när du har ett sätt, något jag kom att tänka på nu när vi bara pratade, att inte lite läskigt att du har bestämt hur det ska se ut. För en del av filmskapen är ibland improvisation. Du bara, den här locationen är skit. Men liksom, jag gör det bästa av saken. Det är nog något lite tryggt i det. Nu har du typ designat allt. Det blir aldrig exakt som man vill, men nu har du ändå satt planen, så är ni där. Utöver det med en technocrane som kan vara väldigt specifik, du kan liksom inte skylla på så mycket. Nej, det kan man inte göra. Nej, jag vet inte. Nej, inte. Det var nog snarare tvärtom, att det kändes liksom så. Vi hade oroat oss jättemycket för att vi skulle hamna på location och att det skulle bli dåligt för det. Så att jag kände liksom, jag kände bara att det var glad över att vara i det sättet och att vi skulle kunna göra filmen som vi ville. Men jag har ju också filmat, när vi gjorde julkalendern så byggde vi och jobbade jättemycket i studio. Den här Syrror som tv-serien, den var också helt filmad i studio. Där var det liksom... Men i det fallet var det för att där visste man att det måste gå snabbt då liksom. Det måste gå snabbt, men det var ju också att vi dressade om rum och vred och vände och vi hinner inte flytta kameran, så vi måste göra det här till ett nytt rum. Och även i en studio så kan man ju liksom dressa och fixa och göra massa grejer liksom, och trolla lite mer. Och jag tror att det har liksom lett till att jag vill alltid vara i studio och bygga. Jag skulle vilja bygga, alltså jag vill bygga exteriörer interiört i studio eller köra backlot. Alltså det är ju drömmen att bara filma studio / backlot och aldrig vara ute på location. Det är målbilden. Men och om när vi pratar studio, Gotland, ni åkte inte bara kanske till Gotland för att vad kul det är. Kan du berätta lite kring vilka beslut man ibland får fatta som filmmakare, varför du filmar vad, vart, och ibland varför har man viss del av crew som kommer från en viss del av landet och så vidare. Ja, just det. Nej, men det är ju en del. Vi fick ju pengar från Gotlands filmfond. De gick alltså in och investerade i filmen. Och en del i det med vissa typer av investeringar, det är att man ska ha någonting som kallas spend. Och det är att man ska spendera då de pengarna, i det här fallet på Gotland. Det kan ju vara att du har det samma sak i liksom Film i Väst, och då ska du spendera pengarna i deras region liksom. Så en del av pengarna i ens budget är öronmärkta för att användas i den regionen. Och det kan man ju lösa på olika sätt. Det kan vara att man har VFX eller man har klippare eller vad som helst. Men i vårt fall så följde sig också väldigt... Vi behövde ju en studio. Och studiosarna i Stockholm är liksom rätt uppbokade och ganska dyra. Och i Fårösund då på Gotland så finns det en superfin studio som inte används lika mycket. Och liksom, ja, det finns en filmutbildning där, de har den ganska mycket. Och då åkte vi dit och tittade på den och var liksom blown away. Att så här, det är en superstor studio. Och det är liksom inte reklamsnofsigt eller du vet så här,
det här är hardcore, här gör man film, alltså det står gamla Bergmans gamla kranar typ, du vet, står i något förråd och ja, det var så härlig så här filmskaparkänsla där. Och vad var vibben där, kände du liksom, det är också, får man inte glömma vissa, även länder där det kommer jättemycket produktioner, för då blir man ju trött. Vissa blir lite trötta på att folk kommer bara för att de ser bara jobb. Andra är glada för att de ser jobb komma in. Hur var känslan på Gotland? Känslan på Gotland var, det var bara positivt. Alltså jag tycker att det är så, jag filmar ju allra helst inte i Stockholm, därför att, eller i storstadsregioner, där kanske man är lite mer trött och man har liksom en färdig prislista på att hjälpa till ungefär liksom, eller filma på vårt café, ja det kostar så här mycket. Och, på Gotland var mycket mer som när man har gjort andra, vi har varit nere i Sörmland och gjort den här zombieserien och så, folk hjälper till, man kan låna grejer, ja men det är liksom, ja, folk blir glada att det händer någonting, kanske, jag vet inte, men det var så här, det kändes jättepositivt och jättebra support från hela Gotland. Och som sagt, den där, jag skulle jättegärna åka och filma i den där studion igen, det är fantastiskt, jag älskar den. Speciellt när du säger att du föredrar studio. Verkligen. Och ja, det är inte liksom, alla som gör. Nej, jag vet det, men det, och jag kan inte förstå varför man inte gör det heller, för just det där tycker jag, tycker liksom att just att få kunna tänka ut och bestämma exakt. Varför vill man inte bestämma exakt hur ett sceneri ska vara och se ut istället för att liksom få anpassa sig efter något som det blir. Jag vet, jag fattar inte det liksom. Jag vill alltid bygga och det är roligare ju liksom. Du har din vision. Ja, men så är det ju, det tycker jag. Det är, så är det väl. Det är därför jag frågade förut. Det kan ibland vara läskigt att få exakt som man vill. Då har du ingen annan. Men du står för det. Ja, men det tycker jag ändå liksom, där hamnar man ju ändå till slut. Det är ju väldigt liksom, att göra film är ju en teamgrej där det är väldigt många som är inblandade i en väldigt lång process. Men in the end så har ju jag tagit alla yttersta kreativa beslut, och om det blir dåligt så kommer folk att skylla på mig. Så att, så det, man får ju någonstans, det kommer man ändå få ta liksom. Nu kan jag tänka på en sak. Ni var ändå en duo som regisserade den här filmen, men kan du då berätta för de som inte känner eller har jobbat med er, hur du tror folk uppfattar er, om inte annat hur ni delar upp lite jobbet on set. Ibland är det så att en är mera, har mer fokus på vid kameran, en annan gång mer är vid skådisarna. Har ni någon sorts, även om ni inte har satt, du måste by now veta ungefär hur det blir när man är igång liksom. Mm. Ja, vi har gjort lite olika. När vi gjorde julkalendern, jag och Oskar, då körde vi lite som block. Det är ganska vanligt. Alltså vi körde varannan dag eller varannan vecka. Och så liksom gjorde man förproduktion och preppade inför sina dagar och veckor. Och så. Och det skiljer sig ju inte så mycket från vilken serie som helst. Oftast är man ju mer än en regissör på en dramaserie, för att man hinner inte. Så att man har olika block som, man kanske är tre eller fyra regissörer. Men i och för sig, det stämmer ju. Men det här är första långfilm. På långfilm, ja precis. Och då jobbade vi ju liksom parallellt med varandra, satt vid monitorn samma liksom hela tiden varje dag, och jag tror att det funkade för att vi hade gjort så liksom tydlig förproduktion och preppat och smält ihop vad vi ville att det skulle bli. Och sen så lite uppdelningen som kanske blev var väl att Oscar kanske fokade lite mer åt liksom fotot av filmen. Och jag kanske fokade mer på personregi och liksom blockingen i scenen, eller man ska säga. Men var det något ni pratade om tydligt eller liksom uppdelningen? Mm. Nej. Det är kanske först nu du börjar reflektera, för du vet hur det är när, ja, man väl är igång, man bara börjar göra saker. Ja, men jag tror att det var nog väldigt mycket så att vi bara liksom tog tag i saker som skulle göras. Och lite kanske det blir ibland också att även om vi båda kan och gillar och gör allting, så kanske det också är, det är lätt att hamna i någon slags go-to, det som är, man tycker, någon trygghet liksom. Och då kanske det blev tidigt att jag liksom pratade mycket liksom med skådisarna, eller liksom vi hade också pratat, det vi hade pratat om var ett sätt att vi skulle jobba med, hur vi skulle jobba med då Eddie som spelar Lucas i filmen. Han är bara 5 år gammal när han är med, och vi hade blivit avrådda från flera att vi skulle kasta någon som var så liten, och så här, tänk amerikanskt, kasta en 8-åring eller 7-åring som ser yngre ut. Men så hittade vi Eddie och ville gärna ha honom. Och då hade vi bestämt uppdelning kring hur vi skulle jobba med honom, att jag skulle vara
liksom bonda med honom och vara nära och alltid vara vid bredvid kameran med honom, och Oscar skulle sitta vid monitorn. Så att det gjorde ju lite att det liksom från början delades upp så. Annars är ju både liksom jag och Oscar så att ingen av oss står ju bredvid kameran och tittar på liksom i någon slags den här bergmanska regi för, liksom fantasin att en regissör står bredvid kameran och tittar på det som händer liksom. Det har jag aldrig förstått, för att det är ju helt värdelöst. Du ser ju inte vad som, i en monitor ser du ju vad som filmas. Om jag tittar bredvid kameran så ser ju jag någonting annat. Det är två helt olika saker liksom. För mig är det självklart att man ska titta i en monitor, för det är det publiken sen kommer att se. Men i det här fallet så blev det jag hade oftast en liten tittmonitor själv, men jag var väldigt mycket vid kameran och med Eddie. Han är ju med väldigt mycket i filmen också, ska säga, så är så liten. Jag skickade ett klipp till dig på sociala medier på reactions hemma. Ja, just det. Hemma hos oss, det är ett kort avstickare, ja. I biorummet. Men varför jag tog upp mina barn, det är för att de kände igen Eddie. Inte Eddie från Nacka, de sa att han går typ i Järla skola. Samma skola. Ja, möjligt. Jag vet faktiskt. Du är, ja, det här är inte dina, vi sänder live från Konstgjord på Nobelberget i Sickla, ja. Där du inte hänger varje hela tiden. Jag, men det kanske är hans hoods då, jag vet. Ska vi leta upp honom? Vi tar en bärbar studio och letar upp. Shout out till Eddie som gjorde ett bra jobb. Mina barn bara, det där är Eddie. Jag bara, men hur stor är chansen? Ja, men det är, då är det det. Det är Eddie. Men han var ju helt otrolig. Men det är också väldigt speciellt. Alltså, han var med, vi hade 25 inspelningsdagar. Han var med 23 av dem. Och är så liten, han får ju inte jobb. Alltså det finns massa olika saker med hur länge han får jobba och vara med på set och allt sånt då. Alltså har man barn själv eller känner en femåring, så vet man ju också att de har inte världens bästa attention span liksom. Och kan ju inte skådespela. Det är klart man inte kan det när man är 5 år gammal, därför att man har liksom inte en sån, det, att skådespela är ju att ha en, någon form av process och kunna liksom tänka kring saker, så det gör man ju inte när man är så liten heller liksom. Så att, väldigt speciellt att jobba med. Castingen av barnet i filmen och tankar kring, kan du vidare, hur gick castingprocessen till liksom? Vad var era liksom kriterier? Nej, men casting, vi hade en ganska liten castingprocess ändå. Jag vet att när vi gjorde julkalendern tidigare så var det ju den enorm för att hitta de barnen. Ofta har man ju väldigt, väldigt stora. Man börjar brett och så sållar man ner. Och den här gången så träffade vi rätt väldigt tidigt och jobbade med en castingbyrå som heter Carol Jones. Alltså det vi gick in med i castingprocessen var, vi måste hitta någon som känns väldigt liten, gärna är liten, runt 5 då, och vars liksom nytt grunduttryck, om han står still och bara tänker, är att han ser lite orolig och sorgsen ut. Han ska liksom ha uttrycksfulla stora ögon, och om han bara inte gör någonting så ska han se, så ska han ha rätt liksom uttryck. Som Danny The Shining. Ja, därför att vad vi kan göra med någon som har kanske lite lägre än grundenergi, det är ju att vi kan liksom peppa upp honom. Men ett barn som har väldigt hög energi och är liksom, liksom väldigt animerad så, det kan vi inte hela tiden hålla på att ta bort, för att det är det där andra vi kommer vilja ha så mycket, att han ska stå och se rädd ut och ha väldigt liksom uttrycksfulla ögon. Så det var väl liksom det viktigaste i castingen, att vi hade bestämt det och kunde liksom hittade det hos Eddie på ett jättefint sätt. Det är liksom hans neutrala läge på något sätt, när han står och inte tänker på någonting. Och sen så är det ju det, film är ju montage, det måste man ju ha med sig och veta att om jag filmar dig och sen klipper till en bild, så säger alltså man, du som publik tror jag ju någonting om dig baserat på hur jag klipper, vad jag klipper det till. Publiken läser in otroligt mycket känslor i hans uttryck som liksom en skådespelare kanske hade spelat, men som han, det är ett montage, det är det blir med ett så litet barn. Men det är fortfarande väldigt svårt, alltså det är inte för att förringa honom eller jobbet, utan det är bara att det liksom, det är ingenting mystiskt med det, utan det är ett väldigt konkret liksom sätt att arbeta, ett hantverk att få fram. Men hade han skådespelat innan? Ja, hans mamma är skådespelare och han har gjort lite så reklamgrejer, så att han hade ju vana och förstod att liksom
Ni visste att föräldrar hade haft the talk. Alltså ni behöver inte berätta. De hade en superbra föräldrar. Nej, precis. Och det förstod han ju. Och han liksom kunde ju liksom förstod med kameror och en inspelning. Han var väldigt obrydd kring det. Och ja, det var ju också väldigt viktigt. Ja, otroligt. För många gånger, man får ju själv ha omdöme när man har barnskådespelare. Eller jag säger så här, vissa barn som kommer från en skådespelarfamilj eller verkligen vill, det är faktiskt båda sakerna kan vara jättehjälpsamma. Ja, de vet liksom vad det är. Och en casting är en sak, men dag efter dag. Alltså jag deras föräldrar, framförallt föräldrarna är ju en väldigt viktig del i det här. De visste också vad det var liksom. Men det blev väldigt speciellt och vi jobbade väldigt nära honom. Och jag kommer ihåg sista inspelningsdagen. Och vi var så trötta, vi har jobbat liksom dygnet runt, knappt sovit. Alltså man kände bara, jag kommer att dö. Vi hade filmat alla scener som var i krypgrunden. Och det var liksom som att vi hade varit i det där mörkret. Och vi hade liksom det var så mycket press då. Och så helt mitt i allting så kommer vår produktionsledare in rullandes med någon vagn med massa paket på. Och det var liksom bubbel och tjo och tjim. Och du vet, jag tänker bara, nu... De har blivit psykiskt sjuka eller så har jag tappat det. Vad är det som händer? Vi måste göra filmen. Liksom. Och vad jag inte hade fattat var ju att det var... Vi hade just gjort Eddies sista scen. Och liksom när någon är klar så tackar man den på set. Och så allting stannade upp och vi skulle tacka honom och föräldrarna kom in och allting. Och det blev så känslosamt. Alltså det var så jobbigt faktiskt. För att det var liksom... Ja, men, och det var nog att vi hade jobbat så tätt med honom och jag hade varit borta väldigt mycket. Jag själv barn i samma ålder. Så att det var liksom... Ja, det var så... Jag tänkte bara det. Varför tar ni Eddie från oss? Du kände inte någonstans också we did it? Nej, inte då. Det kom faktiskt först senare. Liksom, för då hade man också... Det var din Elijah Wood moment som den, vet du, Peter Jackson hade när han bara, one more take. Ja, exakt. One more take. Ja, men lite så. Ja, men så var det faktiskt. Men verkligen så var det. Men jag tror också att den oron för så här, we did it med honom, hans ålder och vad det kunde innebära att han är så liten, det hade släppt. Det var liksom tidigt så var man så. Men sen släppte det för att vi förstod att så här, han kunde mycket mer än vad vi kanske hade vågat hoppas på. Vi gör ju väldigt, kanske man inte tänker på när man ser filmen och kanske inte bryr sig heller, men vi gör väldigt väldigt svåra tagningar med liksom hela långa dollytagningar med en femåring som går och spelar i bild, och det kan man ju testa hemma själv då och se hur lätt det är att få en femåring att göra det och försöka följa med en kamera. Återigen, det tekniska. Ja. Och ni hade det också, alltså för er blir nog väldigt pure tekniska. Vissa som jobbar sig fram till scenen, till slut är det egentligen det där de vill. De blockar det tills de får den där känslan. Men ni hade liksom, han har inte tid att liksom chansa. Ni visste vad ni behövde typ. Verkligen, och det blev ju liksom, det är ju en prioriteringssak också. Att man får liksom, det kan vara så här, om vi löser en tagning i en bild, det sparar man ju på ett sätt tid på, men å andra sidan så har du ju också, du får ju ta den tagningen då tills det funkar. Man har ju målat in sitt hörn, och det med vissa av de grejerna med Eddie, det filmade ju vi utspritt på flera dagar, och liksom, det är liksom 16-17 tagningar innan det sitter, och det är ju svårt liksom. Det är inte lätt framkomligt, jag så heller. Så Eddie, han hade en grundlook som passade i en skräckfilm kan man säga. Och till det vill jag säga, hur man får, och vi kommer tillbaka till, vi har inte en filmkultur i Sverige av genre och skräck kanske. Men jag tror att när du ser en karaktär i en film som håller på att skita på sig, då kanske du köper att vad den än tittar på är läskigt, vare sig en inbrottstjuv eller ett spöke. Men jag tänkte er main leading actress, hon gjorde det där jävligt bra, såg rädd ut. Ja, men hon är ju, alltså Dylan Green är ju helt fantastiskt bra bara, och hon hade ju liksom en tuff uppgift, därför att det är liksom en ganska ensam film för henne. Hon är väldigt mycket själv i filmen och går runt i det här huset där det ju på riktigt inte händer läskiga saker, utan det är ju någonting som sen kommer att komma i postproduktion med ljud och VFX och så. Men för hon måste ju ändå vara i den känslan. Och sen har hon ju väldigt mycket scener mot Eddie då, men
Men de spelade nästan aldrig. Hon spelade nästan aldrig mot honom. Utan vi gjorde hans scener att jag spelade mot honom och gjorde klart det. Så tog vi ut honom och sen tog vi in och filmade med henne. Och det handlar ju väldigt mycket om att liksom, återigen då tillbaka till att man jobbar med små barn. Man måste spara på hur mycket tid man kan ha dem på set och man måste lite jobba runt det. Så för henne blev det ju nästan lite som att jag kanske gör en specialeffektsfilm på det sättet att hennes motspelare inte, den finns där först i klippningen. Liksom. Ni kanske sparade någon dag eller två på henne. Eller schemalagde ni det också? Eller att ni spelade typ in, hur var det? Spelade ni in Eddie lite före eller hur var det? Ja, så det blev ju med att vi jobbade mycket med förmiddagar med honom. Och det fanns liksom en plan kring det där. Okej, men inte ett stort liksom, nu kör vi Eddie och sen nej, men han var ju med nästan, han var ju med nästan varje dag. Okay. Alltså det som ska sägas om Eddie, det är bara för att jag liksom hör mig själv. Det som ska sägas om Eddie också, förutom det är ju inte bara att han har ett neutralt bra grunduttryck. Det han är helt fantastisk på, som väl är liksom fröet till att kunna också, eller så här, det, om han fortsätter med skådespeleriet, vilket jag hoppas och tror att han gör, det är ju att han är väldigt liksom intuitivt bra på att spegla känslor. Och så, det är någon slags liksom, en del människor har det eller inte. Blir man ledsen när man ser någon som är ledsen eller blir man inte det? Och han är liksom, det var jättefint hos honom. Och så jobbade, vi hittade det tillsammans med honom och jobbade ganska mycket. Men, väldigt mycket att han speglade. Så du kunde vara ibland, gjorde lite ledsen bakom kameran för att visste att han skulle vara empatisk mot dig eller? Exakt så. Ja, men väldigt mycket. Så är väldigt mycket av hans reaktioner, att han och jag jobbade med det tillsammans. Han speglar, ger tillbaks det jag sämre ger till honom, men han fattar grejen liksom. Och det så jobbade vi mycket med honom. Sen satte ju han scener också, men då hade han ju oftast Dylan eller Linus, för då har man någon som är med igen. Ja. Och då kan han spela ut och göra liksom en hel scen precis som vanligt. Men för honom blev det ju också jättesvårt, som för Dylan, men han är så liten, att han skulle göra de här stora scenerna helt själv. Och då fick han liksom ha mig, fastän jag inte liksom, jag är bakom kameran, men vi gjorde det på ett sätt tillsammans liksom. Nej, men vissa barnskådespelare och ibland sådana som inte är skådespelare, de har det här när de pratar om en sak, deras ögon och ansikte säger det samtidigt. De vet inte om det. Och det, jag tycker er film lyckades väldigt bra i en film som ändå måste ha varit lite teknisk, där det var uppbrutet as it was liksom. Otroligt tekniskt. Det var ju också en svårighet. Nej, men det är väl det man ska säga, som Dylan liksom, vi fick ett self-tape från henne, för hon bodde i Los Angeles då, som bara kände så här, hon hade gjort ett skitbra self-tape hemma där man kände att hon liksom ville verkligen det här och passade verkligen bra, men också fattade genre. Och sen hade vi ett Skype-möte med henne och kände liksom att man bara, det var som att sitta och prata med en kompis lite så här. Det kändes som vi kände varandra. Och för mig är det en jätteviktig grej i casting liksom, att känna att det här är en person som jag gillar och tänker att jag ska liksom kunna jobba ihop med och kunna snacka, jag kan connecta med den här personen liksom. Hon var din Jamie Lee Curtis, hon var din scream queen. Men hon skötte mig, det är det. Hon är en potentiell scream queen. Alla kan inte se rädda ut. Nej. Och typ skrika. Och fick hon skrika något på sätt, undrar jag. Det litade henne på. Nej, det är inte så mycket skrik i den faktiskt. Men hon har ju liksom, hon har ju otroligt. Men ser rädd ut för alla, det är det. Även om de är bra skådespelare, om de är en konstig scareface, vissa ser ut som att inte ut som. Nej, hon har ju ett bra scareface. Ja. Och hon har ju också, hon är ju väldigt, väldigt duktig på liksom att spela med ögonen. Och det är ju, alla är ju inte det liksom. Men hennes, hon har ju otroligt uttrycksfulla ögon. Och vi visste ju liksom att det skulle bli så mycket, det var viktigt. Att hon skulle behöva smyga länge tyst i bild. Och ingenting annat händer än att vi tittar på hennes ansikte. Och hon, då måste man liksom se. Och det såg ju vi direkt att hon var jäkligt, liksom att det fanns där. Men sen är ju hon liksom en så liksom jäkla skicklig skådis på alla nivåer, hantverksmässigt och liksom in the craft, hur duktig hon är. Plus att, och det här vet jag inte om det beror på att hon har jobbat i USA så, hon är liksom väldigt tekniskt duktig. Det är inte alla som är det, men hon, för det här var en väldigt teknisk film där man liksom måste träffa vissa marks när man rör sig, och man får inte hamna fel, för då kommer man ut ur ljuset. Och det var på millimetern i en timing med en kamera kran som rör sig, och inget av det här får ju synas att du tänker på, för att det är ju liksom, det får inte vara ett filter i ditt spel. Och hon var jätte
hon är jätteskillad på att sätta sånt tekniskt spel utan att det liksom blir ett lager framför det riktiga viktiga liksom. Så att ja, men det var så hon, det är så viktigt liksom att hon... Så till alla skådespelare som hör, åk till Hollywood först och sen, innan ni jobbar med oss. Ja, för er skull. Ja, exakt. Du kanske vill, och skicka en self-tape från LA. Det här kommer klippas bort. Ja. Det kan säga vad som helst. Nu kommer jag två sista grejer. En är, så berätta för nästa generations filmmakare, det är därför jag gör den här podden, att folk ska höra från oss som har varit med lite grann i alla fall, att vägen är inte helt rak alla gånger, och det är inte, du går inte direkt till en Netflix-rulle eller en Moving Sweden-film. Om man vet själv hur det är när man själv ser en pressrelease eller ser att någon har fått filmstöd. Man ser verkligen att någon gick i sitt huvud, att någon gick från sin soffa till det där. Mm. Men det är oftast en lång väg. Men vad skulle du ge för tips för nästa generation filmmakare liksom, för att komma in i branschen? Ja, men det är ju så här klyschigt då, men det är väl att göra saker. Det är ju det viktigaste, att man gör kortfilmer, eller nu, det finns ju också liksom alla möjligheter. Nu låter jag jättegammal, men liksom som när vi började, då var ju så här, teknik ett problem. Det var ju det att så här, man måste få tag på en kamera för att kunna liksom göra den här filmen än. Så det var väldigt mycket kring teknik, och skulle man göra det på liksom 16 mm film, och du vet, det var massa sånt liksom. Det finns ju inte idag. Den ursäkten finns ju inte. Man kan ju göra det i sin telefon och klippa ihop det i telefonen också, så gör det liksom. Därför att man behöver, för att sen kunna göra den här Netflix-serien, träna sig i storytelling, så att man lär sig liksom, så att man känner sig trygg den dagen, så här, den dagen någon ger dig chansen över en natt, då ska du ha spenderat år på att bli beredd att kunna ta den chansen liksom. För det är så det funkar. Det är också en superhård konkurrens. Man behöver säkert ha lite tur också, men tur kommer, jag tror att man kan jobba sig fram till att få tur, att vara där turen finns på något sätt, men det kräver ju ett engagemang, och ju mer man gör grejer, desto mer kanske man börjar också liksom falla, kanske inte, det kanske inte är regissör man vill bli, eller det kanske inte är det som är, en del vill bli det. Jag tror att alla kanske börjar med att tänka att det är det man vill bli. Alla ska bli regissörer till en början. Men sen hittar man kanske att det är produktionsdesign eller klippning, eller man hamnar in på andra saker. Och försök liksom sen, man liksom jag tycker utbildning är bra, man gör praktik. Man kanske börjar jobba med tv, man kommer in på bolag, man lär känna människor. Det är liksom att börja bygga sitt eget kontaktnätet någonstans. Och sen tror jag att gillar man genre och det, liksom storytelling på det sättet, då har man ju alla chanser. Därför att det kommer ju inte att bli mindre drama som skapas i Sverige. Det kommer ju bara fler streamingtjänster. Alla ska producera nordiskt eller lokalt eller europeiskt. Det kommer att behövas folk bakom kameran liksom. Och att tillägga till det, för att det du säger, det stämmer, men oftast nu har du hållit på och gjort allt det här, vilket vi inte ens hunnit prata om varenda sak du har gjort, och nu kanske du på riktigt både känner dig och är redo för en Netflix-film eller en Netflix-serie, och då är det flera år av jobb, så det är så här, börja beta av allt det där, och folk är förmodligen mer talangfulla, i alla fall mig som har hållit på väldigt länge, eller kanske lika länge som du egentligen, och det kan gå snabbare, men du vill inte få din Netflix-film för fort heller. Nej, man vill inte att det ska gå, men jag tror att man måste ta det lite i steg. Jag kan bara säga att när vi gjorde Syrror, då hade jag inte jobbat med så stora team förut och så stor produktionsapparat. Jag hade liksom jobbat mycket, mycket mindre, där man var lite mer liksom guerrilla filmmaking-känsla, även om det var produktioner som gick på SVT och så. Det var fortfarande mindre, liksom mer hanterbara projekt. Syrror var jättestort med liksom riktigt team och stora avdelningar, massa folk på set och så. Och första gången jag klev in i studion och fadden så här, nu har vi vår liksom det här blockets regissör och fotograf, presentera oss, vi kommer köra igång strax. Då hade jag sånt imposter syndrome deluxe. Jag bara tänkte, alltså,
varför är det så mycket människor här? Vad är det som händer? De kommer att komma på att jag inte kan det här. Nu är det över. Då är jag livrädd. Då hade jag ändå gjort ganska mycket grejer innan. Och sen liksom, så att jag tror att varje grej blir liksom... En fråga då. För att du hade gjort saker innan, men grejen är jag har... Tyvärr kan jag säga nu inte proddastat så mycket, för jag hade inte körkort från början. Så jag har varit tvungen, och du kanske har varit lite så, det ändå har varit, du har växt på riktigt tillsammans med dina projekt. Du kanske inte har varit på, för jag tror om du är på riktiga inspelningar, det är jättelärorikt. Ja, nej, och det hade ju inte jag, precis, jag har inte gått den hårda vägen från liksom egentligen koka kaffe till att bli regissör. Det har jag faktiskt inte. Så att jag hade inte så mycket erfarenhet. Precis, min erfarenhet bygger på liksom nivån på det projektet som jag har varit med och gjort någonstans. Och när vi gjorde liksom den här zombieserien som vi har pratat lite om, det var ju en stor produktion, men det var ju liksom, det var ju vår guerrilla filmmaking, vi visste ingenting. Ja, och du uppgraderade egentligen från dina egna, alltså vad man tror det ska vara oftast, det är det som var skönt, ibland skönt med lågbudget, det är att så här, du har bättre kameror, du har mer folk där, och du är glad, du bara wow, det är ett step up från att hålla på själv med mellan två VHS-bandspelare. Ja. Sådär. Då är man inte kanske förstörd av att veta för mycket, för att till slut, som man märker nu, ibland kan man tycka, fan vad mycket folk det är, de finns av en anledning, du ja, vill gud, inte ja. Du, nej, men det går, nej, men du vill ju inte betala någon i onödan. Nej, och man blir ju jag ska inte säga att man blir, ja, man kanske blir, jag vill ju inte gå, jag skulle inte vilja gå tillbaks liksom. Jag skulle inte vilja backa tillbaks till hur vi gjorde grejerna då när vi gjorde zombieserien, därför att det var ju liksom, då, vi gick ju nästan sönder och dog för det, och en miljon saker föll mellan stolar för att ingen fanns där och plockade upp det. Så det är exakt som du säger, de här stora teamen och hur det funkar, det bygger ju på erfarenhet att det, liksom, det är så det behöver vara. Men det var fortfarande liksom, när man första gången jag klev in där, det var ju skräckinjagande, så mycket folk, jag fattade inte riktigt vad alla gjorde, och sen löser det sig liksom, för att egentligen om man bara kommer in där och har en liksom vision och vet att man vill berätta en story, det är ju det som är det viktiga, resten kan man liksom, det får man ju bara, jaha, det funkar så här liksom, det satte sig ju fort, men med det sagt liksom, det är väl, man ska väl ta saker i steg också, att om man tidigt får göra någonting liksom långfilm, direkt från kortfilm till långfilm och har väldigt lite regierfarenhet. Jag vet inte om det är bra heller. När vi gjorde långfilmen nu så kände liksom jag ändå att jag hade ganska mycket regierfarenhet i ryggen. Även om det var från tv-drama. Liksom. Men det är svårt att göra film. Liksom, så att, det är väl, låt saker ta tid också kanske. Get to it. Börja filma. Exakt. Och nu sista. Det här är... ett nytt segment. Mm. Så det är en regissör frågar en regissör. Och så Line har en fråga till dig. Ja, kul. Okay. Tror jag. Jag vet inte. Ja. Jag vet inte. Line Darbor, regissören till Netflix Red Dot Streaming Right Now, har en fråga till dig. Mm. Jag ber om ursäkt in advance för den. Ja, men han är så seriös. Så det måste vara en seriös fråga. Ja. Jag älskar Line. Kör. Vad tycker du om Tarkovsky? Fy fan. Ja, men det här, det är en väldigt bra fråga. Det är faktiskt en väldigt bra fråga, därför att jag skulle säga att jag väldigt länge trodde att det var viktigt för mig att vara en person under en period som kunde prata om Stalker, och att det var en liksom ur apokalypsfilm, och att det liksom hela hans, det filmvetenskapligt coola, det var jätteviktigt, för att jag trodde att det var viktigt för att kunna få jobba med film i Sverige, att man, jag har aldrig sett en Tarkovsky-film, jag har aldrig sett Stalker, jag har ingen relation till honom alls, han är inte det minsta viktig i mitt liv alls, men jag erkänner, men jag har posat som att jag älskar Tarkovsky och att Stalker är en viktig film. Jag erkänner nu, jag har inte sett Stalker. Jag vet inte om han jäklas eller inte. Han kanske gillar Tarkovsky, men det känns ju inte så. Okej, förlåt Alain, men du känns inte heller som en Tarkovsky-snubbe. Fan Alain, du landar alltid på fötterna. Det fanns en bra Tarkovsky-anekdot då.
Jag kommer ut som icke-Tarkovsky-fan nu, äntligen. Det känns befriande. Uff, jag ska säga till britten, Vlad Meyer-killen. Tack, tack för att du kom, Tor. Tack. Tack för att du lyssnade. Podden spelas in i våra lokaler på Konstgjord Art Space. Get in touch, bli del av communityn. Programmet presenteras i samarbete med SF Anytime, en hyrfilmstjänst online där du kan hitta gästernas filmer och mycket mer. SF Anytime har ett av Nordens bredaste hyr- och köputbud inom streaming. Här kan du hitta allt från de senaste storfilmerna från Hollywood till smalare kvalitetsfilm och serier. Använd vår rabattkod DARKLABEL på SF Anytime för att få 20% rabatt på alla filmer.